கரெக்டாக அந்த ப்ளான். Nej. Service wound center. Vad sa den för något? Servorna centrerar inte. Hur mycket det för att känna eller vad det var? Jag är inte tillbaka i mitten. Hoppas att den inte stöttar vad den får vägen nu. Man får inte stötta där nere i havet, pappa. Vilka vill ha? Vanilj eller vanilj eller... Nej, det är... Vill ha vanilj eller päron? Päronglass? Mm. Nej, du får ta vanilj. Okay. Du har ingen päron. Den flyger högt som fåglarna. Vart är ingenting? Oj, en kraschan. Det är en lampa där.